Men vi ska börja med vårt tema som handlar om mitt djur och jag. Det är nämligen så att väldigt många människor blir botade från ensamhet och motionsbrist och mycket annat när det gäller att skaffa sig ett husdjur. Och dessutom så har man sett nu att det kommer tillbaka faktiskt det här med nyttoeffekten utav hundar, inte minst. Diabeteshundar har vi talat om och hundar som på olika sätt hjälper barn i läkningsprocesser. Men minigrisar kanske inte riktigt det man tänker på i första hand, utan det är just hundar och katter. Välkommen hit, Åsa Nilsson, som är psykiater och psykolog och kan mycket om, har skrivit väldigt häftig bok om din hund och dina hundar. Men jag ska börja faktiskt med Therese här. Therese, du fick diagnosen MS. Ja. Och det fick du för 2 år sedan, va? Ja, ungefär 2 år sedan. Och hur kunde du då komma på idén att köpa de här Roger och Sonny? Jo, jag är jätteintresserad av alla sorters djur. Ja. Och det här är ju väldigt intressanta och intelligenta djur. Så jag har alltid egentligen velat lära känna en gris. Men minigris är det faktiskt, fast ja. Det ser inte ut som så mini. De är 50 vuxna. Kilos krabater. Ja, det är ganska normalt för en minigris. En del blir lite mindre och en del blir lite större. Mm. Men du, de här två, för man ska ha flera har jag förstått, de, ja. Trivs, de pratar bättre med varandra. Ja, precis. De behöver ha en artfrände som de kan grymta med. De har ganska stort språk. Mm. Och de är väldigt lika människor, eller hur? Ja. Det skulle jag kunna tycka. Men du, vilken inverkan hade det här på din sjukdom, MS? Det är en svår sjukdom. Ja, det första jag tänkte när jag fick diagnosen, när jag satt på sjukhuset, var just att då kommer jag aldrig få en minigris, tänkte jag. Men sen när det hade landat lite och jag mådde lite bättre och insåg att jag kommer kunna gå och jag kommer kunna fungera ungefär som vanligt, då så skaffar jag de här två. Och de hjälper mig något otroligt, för att det går liksom inte att stressa med en gris. Nej. Kommer en kamera? Titta här, killar. Okej, de såg att kameran rörde sig där borta. Ja. Du menar, det går inte att stressa, för de är väldigt långsamma att ta god tid på sig. Ja, precis. De stressar aldrig. Så det gäller att planera och det gäller att tänka till innan man gör saker. För din sjukdom är väldigt känslig för stress. Ja, precis. Men om jag blir stressad så då fungerar ingenting. Men de har trivs bra här. De har legat utfläkta här och blivit borstade på ryggen och sett ut. De mår väldigt bra. Innan jag ska prata med dig så ska vi titta på lite bilder faktiskt. Väldigt roliga bilder från din vardag med Roger och Sonny. Här är, vad är det här? Ja, här är det precis när de har kommit. Mm. De är bebisar där. Ja, där har du en dvärgkanin som Roger hälsar på. Han var då, förstår man hur liten han var. Ja, ja, så de var så där små från början, som de flesta minigrisar då. Ja. Det folk inte tänker på är att de växer och blir en 50 kilo sen. Ja, precis. Här ligger de och sover med rosetter på sig. Ja, de ska gå på fest. Ja, okej. Tar en liten tupplur innan. Och här då? Här är de också små. Det förstår man ju när man ser hundarna. Ja, precis. Där är de tillsammans med hundarna ute på promenad. De fungerar med andra djur? Ja, absolut. Ja. De är väldigt snälla med djur. Ja. Och sen så hade du någon rolig när de är ute och går. Här är de ute och går på promenad. Ja, här är vi ute på Spången. Men kan man gå liksom långa promenader med dem? Ja, det kan man. Fast man ska inte gå så fort. Men det ska inte du då kanske? Nej, men eftersom vi går ganska sakta så kan vi vara ute länge. Ja. Jag brukar ha sittunderlag med att sitta på alla stenar. Så där, så då bökar de runt i... Ja, precis. Så vi brukar trivas bra ute. Men du, man förknippar ju grisar med smuts och att de bökar i gyttja och rullar och så. Hur är det med det där? Är det en myt? Ja, det är det. De är mycket renligare än vad hundarna är. Mm. Våra hundar, de hoppar och studsar i det mesta geggamoja. Mm. Men de här går runt. Ja. Det som är att de inte kan svettas. Aha. Så för att kyla ner sig så måste de helt enkelt lägga sig i vatten eller geggamoja eller någonting. Aha. För att inte bli överhettade. Man såg en bild där på en borsta med en rotborste. Ja, det är skönt. Ja. Man behöver bara visa den där borsten så lägger de sig ner och vill bli borstade. Du har ju tittat mycket på vad det här gör med människan. Rent kemiskt så kan man mäta faktiskt att vi utsöndrar ett hormon när vi umgås med hundar och katter och kanske minigrisar också. Då. Ja, det har ju blivit modernt plötsligt att forska lite grann på vad som händer när vi umgås med våra husdjur. Och då har det visat sig att ett hormon som frisätts när vi kramar varandra och är nära varandra frisätts då när vi umgås med våra djur också. Förutsatt att vi tycker om djuret och att djuret tycker om oss.
Och det är så lite lyckohormon. Ja, men precis. Och det är det man också får ut när man ammar, är det inte så? Jo, då får man en väldigt topp. Ja, och det heter oxytocin heter det. Men du, annars, du har ju skrivit om att du blev lite överraskad när du skaffade dina hundar, vad de gjorde med dig. Ja, hund. Det visar sig ju att hjärnan på en gris och en hund och en människa är väldigt lik när det gäller, det är väl någonting som du kanske varit inne på också, när det gäller hur vi fungerar känslomässigt. Absolut. Mm. Vi har samma delar av hjärnan som aktiveras på samma sätt. Med djuren har vi ju en sån fantastisk kommunikation för att vi inte behöver sätta ord på allting. Mm. Alltså vi kan interagera känslomässigt. Och jag tror att det kan man inte lita bli och fråga dig, märker du att de kan bli ledsna och, ja, absolut. Och glada? Det sägs och till och med att de grisar kan gråta som människor. Aha. Men det har jag inte sett. Jag tror att de är ganska glada. Tårarna börjar rinna? Ja, precis. Mm-hmm. Men det här välbehaget av att också någon som kommer och hälsar på en när man kommer hem och man behöver inte ge så mycket, man får så mycket. Tycker du att vi är för mänskliga djur för mycket? För det kan man ju ibland höra, att man inte, det är djur är djur och människor är människor, men vi har en tendens att göra det. Jag tycker nästan tvärtom, att vi har haft någon slags artificiell gräns mellan människor och djur. Man har tänkt att människan har en själ och djuret har inte en själ. Människan har känslor men djuren har bara reflexer. Det visar sig vara fel. Mm. Utan vi har mycket mer gemensamt med dem. Möjligen kan man tycka att när vi pratar väldigt mycket med våra djur så kanske vi förmänskligar dem. Om man säger till sin gris till exempel att jag går ut om en kvart men först vill jag titta färdigt på det här programmet. Precis, det gäller att tänka till innan. Precis, då förstår de ju antagligen inte vad vi säger. Men vi gör det hela tiden med våra hundar och katter och sådär. Men det är många människor som är ensamma som kanske behöver den här kommunikationen även om den inte betyder så mycket för djuret. Vi gör det för vår egen skull. Ja, just det, precis. Och då tycker vi att vi har jättebra kommunikation. Mm. Kan du se att det finns läkning i att ha ett djur rent psykologiskt också? Människor? Det finns ganska många studier som har visat att många människor faktiskt mår väldigt bra av att ha ett djur. Mm. Olika skäl. Men den här, är de olika de här två? För om de är lika människor är de ju individer också. Ju. Ja, absolut. Kan du, Sonny till exempel, vad är det som är utmärkande för den här krabboten? Jag brukar jämföra dem med Nalle Puh och Nasse ungefär. Det här är Nalle Puh, han tar det ganska lugnt och tittar lite kring sig. Och sådär. Det ser man nästan här, han står mest där och väntar på det var han som la sig först ner. Här medan det här är lilla kära någon, säger han. Eller hur? Det är lite läskigt allting. Som har mer koll på om det rör sig en kamera och så vidare här inne i studion. Men de är ju bröder, ja, de här två. Och du har sagt att just det här att de kan prata med varann är en fördel för dem. Ja, absolut. Hur kan du säga att de kommunicerar uttaget? Alltså, de pratar ju hela tiden. Det låter och man ser hur de vickar på öronen och lyfter raggen och svänger sidan till och alla möjliga små detaljer. Och sen går de gärna och tar på varandra, liksom i trinet. De har behov av liksom beröring, precis som människor. Precis. Vad har dina hundar gjort med dig? De har gjort väldigt mycket med mig. Mm. De har gjort mig väldigt ödmjuk därför att jag försöker träna dem och det går ibland inte alls bra. Mm. Och då blir man ju lite ödmjuk när man inser att vi ser en bild på dina två. De heter nakenhundar men de är väldigt mycket päls. Ja, de finns ju med utan päls och det här är då modellen med päls. Ja. Så den är nedklippta för säkerhets skull. För du har förstått då att man kan inte bara utöva sin makt hur som helst utan man måste vara lite mer inväntande, eller? Jag tror att många hundar reagerar ungefär som mina. Försöker man utöva allt för mycket makt och går de. Man måste göra ett samspel. Ja, precis. Man måste på något sätt, man måste vara lite kreativ i sitt umgänge och försöka hitta rätt på. Men vad behöver jag göra för att hon ska vilja samarbeta med mig? Men sen undrar man ju lite grann, många gånger tror ju människor att det är som en ytterligare sak man kan ta in i sitt liv och glömmer kanske bort att det kräver oerhört mycket tid och omsorg. Det är inte bara så att man bara kan liksom strunta i den delen. Det utvecklas ju en hel industri runt nu med dag. Jag vet inte om det finns grisdagis. Nej, det finns inte. Fast vi är faktiskt med på hunddagis ibland. Aha. Och hälsar på. Okej. Okay. Men de har ingen plats där? Nej, de har ingen plats där. Men det, för, tycker du att det är något positivt? Eller är det konstigt att vi först skaffar en varelse och sen lämnar vi bort den? Alltså, vi skaffar ju barn och lämnar bort dem. Vi gifter oss med folk och sen låter vi dem gå iväg och jobba hela dagarna. Mm. Mm. Så att en relation behöver väl inte nödvändigtvis betyda att man måste vara ihop 24 timmar om dygnet. Mm. Jag tycker att det är väldigt positivt att det finns fler och fler bra alternativ för folk som både vill ha en hund eller möjligen en gris då, och ett yrkesliv så att man kan få hjälp och avlastning. Du är till och med så öppen för det här så att du tycker att man ska kunna vabba med djur. Det låter väl inte helt fel om man är ensamstående med sitt djur och djuret är sjukt. Mm.
Det ser man redan, folk tar faktiskt, sjukskriver sig när djuret är svårt sjukt. Precis. Eller sjukt. Och då tvingar man folk att göra något olagligt, ja. Så man får ju egentligen inte sjukskriva sig, nej, om man inte är sjuk. Och om man tillät det så skulle det kanske inte göra så stor skillnad i sjukskrivningsstatistiken. Man skulle inte tvinga folk att bryta mot lagen. Mm. Det finns ju en topplista på vilka djur som ligger i topp och är populära som husdjur. Vet ni vilken som leder? Det är väl hunden då kanske? Katten är faktiskt. Katten, fast det är hunden ökar, den ligger två. Jag vet inte, ja, på hur många som har en gris hemma. Det finns ju inte så många faktiskt. Nej, för, men det väcker ju fortfarande väldigt mycket uppmärksamhet. Ja. Gör inte det när du är ute och går? Absolut, vi kommer inte så långt kan man säga. Utan kanske alla vill titta och topp efter det här programmet. Ja. Det är väldigt roligt, för nu har Roger hittat ingången till din ficka, ja, där när nötterna ligger. Där är de. Äter de hela tiden om de får? Om de får så går de nog mest och bökar och smaskar, ja, i sig allt möjligt. Ja, liksom. Och det blir inte du stressad av, att de verkar hungriga oavbrutet? Nej. Nej, de går och är nyfikna och pillar med saker hela tiden. Det är ju som de är gjorda. Men vad äter de? Men vad utfodrar du dem med? De får ett tuggfoder helt enkelt. Du har med en hel påse morötter här. Ja, vi har väldigt mycket godis med oss. Ja, annars är det inte så roligt att stå här kanske. Nej. När det gäller dina hundar, känner du också att de kommunicerar och har sällskap på varandra? Mm. Det var faktiskt ett av skälen till att jag skaffade en till. Mm. För att jag tänkte att den här stackars hunden... Jag förstår ju inte vad hon säger. Nej. Hon kommunicerar med doft, jag kan inte känna de dofterna och sådär. Jag märker att de har ju precis som dina grisar antagligen och som dina hundar ett oerhört kommunikativt spel sinsemellan. Jag bara fattar en bråkdel. Mm. Du, det här, vi ska ju hela veckan titta på vilka effekter djur har på människor och det här samspelet och så vidare. Har du sett någonting mer när det gäller forskning på det här? Det finns... en enorm mängd forskning, framförallt på hund, men det kanske kommer på gris också. Ja, det är dåligt där. Och man försöker förstå liksom hur vi anstränger oss för att kommunicera med varann och hur vi ibland lyckas och ibland misslyckas. Du menar vi människor? Med människan och husdjuret. Ja, hemmänniskor. Ja. Och förhoppningsvis så kommer vi att bli bättre och bättre på att förstå vad vi behöver göra för att kommunicera så bra som möjligt. För att det är väldigt mycket språkförbistring fortfarande. Hur kan du ta något exempel från ditt eget liv? Ja, men till exempel om jag kommer med min lilla hund så här och sen så vill någon så tar någon en bit godis och så säger de sitt. Ungefär som att det gällde att kommendera en bataljon på slagfältet, och min lilla hund blir ganska rädd om man däremot säger vänligt sitt, då sätter hon sig. Det tycker jag är ett sånt där typiskt kommunikationsproblem, att vi tror att vi behöver kommendera hundarna med någon slags våld och makt. Och det behöver man inte. Och det är kanske det man kan lära sig att bli en bättre människa med människor också på det där sättet. Du har ju en liten hund. Ja. Vad säger du när du vill att den ska sitta? Nej, men det går att säga. Nästan viskas och sätter hon sig. Precis. Ja. Kan inte du visa? För de kan sitta på kommando också. Ja, de kan också sitta. Mm. Oj. Ja. Eller hur? Och vi måste ha lite väldigt lika både människor och hundar. Så att man kan göra samma sak, vad jag förstår. Ja. Sitt. Jättebra. Mm. Vi fuskar lite och tar godis till hjälp här. Ja. När det är Roger, måste väl... Roger, kan du sitta där? Mm. Sitt. Mm. Bra, bra. Duktig kille. Bra! Sover du med de här alltså? Ja. Vad säger din sambo då? Eller det blir väldigt många i sängen. Ja, vi är ganska många i sängen. Ja, han har vant sig helt enkelt. Nej, faktiskt inte. De bara snarkar i vaket till. Så här ser man faktiskt att ni ligger i sängen. Ja. Och du är inte rädd för, Hans Rosling sa att det här är det djuret som egentligen är mest likt människan anatomiskt. Och därför kan de också överföra sjukdomar. Precis. Har du tänkt på sådana saker, att det kan vara så? Ja, eller? Fast jag är mer rädd att jag ska smitta dem än att de smittar mig, skulle jag säga. Uh-huh. Och sen nu för tiden är vi så medvetna om så mycket sjukdomar och sådär. Så att jag tror nog att jag skulle ganska snabbt snappa upp om det var något problem, tänker jag. Vad vaccinerar man en gris mot? Rödsjuka. Det är en jordbakterie. En jordbakterie. Ja, så den är, och sen så lite annat då när de är små. Men det är den som måste vaccineras ofta. Man kan ju inte låta bli och se om de kan göra någon mer liten konst på kommando. Ja, kan de det? De kan snurra också. Ja. Det är en sån där sak som är jättebra. Gör det något om jag står upp lite? Så nu, Roger, kolla, hade vi morot där? Så nu. Bra. Roger, kan du också då? Ska vi se om ni kan göra samtidigt? Snurra. Snurra. Bra! Roger, du fuskar ju. Snurra. Roger, ska du visa då? Ja, snurra. Det var jättesvårt där uppe. Ja, han tror att vi är nötter också nämligen. Bra, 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 bra. Duktig! Snyggt jobbat. Sonny och Roger och Therese. Och tack så mycket också till Åsa för att du kom.